Jag glömde disconnecta gasmasken, men jag har ingen gas med mig. Vart är men jag har, det kan, det, jag har spånat som blå teamleader vid garaget. Okej, okay, det här var lite intressant, men vi, ja, vi möts där nere i alla fall då. Jag var bara lite orolig över att du inte var där. Som sagt, jag har en gasmask på mig, för jag glömde bort att ta bort den. Jag har inte gasmask, men jag har CS-gas, så vi kan... Oh, trap triggered. Police, get down now! Shit. Police, drop your weapons! No! Drop your weapons and hit the floor! Misstänkt på väg ner! Var är du någonstans? Police, drop your weapons! Det är misstänkt på väg ner. Okej, jag öppnar dörren. Vänta, jag flashar. Hands up, on your knees! Drop your weapons and hit the floor, please! I'll show you! Drop your weapons! Get over here! Drop your weapons and hit the floor! This is my house! My house! Kom in om du kan, jag flashar skiten nu, jag kommer på det här. Police! Drop your weapons! En av dem är compliant. Drop your weapons and hit the floor! Yes! I ain't got a weapon, don't shoot! Fan, deployar jag set equipment. Spräng inte dörren. Vad du än gör, spräng inte dörren. On the floor. Vi har en misstänkt precis i närheten. Jag ska säkra deras vapen bara så att de inte. Get down now. Fan, jag använd lockpick som du kan. Jag vet inte hur jag släktar det ändå. Vänta, jag öppnar åt dig. Jag har tagit deras vapen. Jag får hoppas att de inte bara börjar puckla på mig. Här, jag har hittat lockpick. Jag håller på och löpnar åt dig. Så. Hello. Hej. Har du en du får ta den fete. Hey, not so tight. Vilken knapp är suckaf? Suspect secure and ready for evac. There's an additional suspect copy. Here. Looks like Fairfax may have an accomplice. Copy the entry team. Har man inte alltid tipcuffs? Och sen så håller du in. Ja, titta. Don't tell Ma about this. Och så tryck på honom och F för att rapportera. Doc, this is entry team. Suspect is secure and ready for transport. Roger. Waiting for your all clear. Yes, nu har vi... Police! Hands in the air! I can't believe this is happening. On the floor! Out of my house! On your knees, man! Det var snällt av dig. Just a bunch of thugs. Oh, my eyes! Entry team to talk. Civilian secured. Ready for evac. Jag tänkte att det kändes bättre än att slå henne. Ja, det... Korsar. Man ska aldrig korsa strålarna, det vet du va? Köket är till vänster, det finns civila där. Uppfattat. Lite chocken av då. Flashbang och in. I hope you're not too late. In! Hands up! Get down and put your hands up! Do my it. Hands are up! Don't shoot! Jag tänker att du grip honom. Put your hands in the air! Do it! Redo! Redo! Öppnar! On your knees! Hands in the air! Now! Du pass upp! Get down and put your hands up! Do it! Mission complete. Keep it up. Put him on safe and let him... Okay. Over here. Stop the weapons and hit the floor. Police. Hands in the air. There's definitely a large group of well-armed men, but it looks like they're panicking. Talk. This is entry team. Talk. This is entry team. Injured suspect secured. Three others. Yes, vilken av dem vill öppna först? Vi tar den här. Red. Flash redo. Låst. Öppnar. Hagel. Redo. Redo. Öppnar. Police, drop your Police. Weapons! Drop Police, your drop your weapons! Drop your weapons and hit the floor! Han riktade vapen på den nästa dörr också. Jo då, här har vi två stycken tjommar som vi behöver ta i tur med. Två stycken beväpnade kroppsskydd och uniformer. Har du flashbang? Jag har flashbang. Eller ska vi CS-gasa?
Alltså, om din CS-gas inte hamnar i korridoren ska vi köra CS-gas, men... Okej. Okay. Vi kör CS-gas, så... jag vet inte om dörren är öppen, det är... Redo? Redo. Jag öppnar dörren. Du kan hålla den där hur länge som helst, tror jag. Ja, han verkar som att... Okej. Okay. Ja. Rikta den rätt den här gången. Ja. Gas in. Get down or I'll put you down. Police, drop your weapons. On your knees now. Police, drop your weapons. Friendly fire, friendly fire. Police, get those hands up. Tre. Get down and put your hands up. Kom in, jag har tre. The gases. Säkrar. Jag har en av dem. En säkrad. Man, those stench guard lurks and nobody would mess with us if we had guns. Get down or I'll put you down. Police, drop your weapon. Fan, vi har fler jävlar här. Plocka bara deras vapen så länge. Police, hands in the air now. Police, get those hands up. I should have fucking put your hands in the air. Put your hands in the air. Do it now. Har du säkrat dem här innan? Continue mission. Hurry, hurry, you've got to stop them. Bra. Entry team, talk. Suspect secure and ready for evac. Talk. This is entry team. Suspect in custody. Ready for pickup. Ingen som kollar, va? Så tycker jag att ingen plan överlever kontakten för fienden. Och vi hade inte vägt... Vi hade ingen plan att börja med. Nej. Må så vara. What? Taser. Talk. This is entry team. Jag fick lite swag för att jag skadade en gisslan med taser. Roger that. EMTs standing by. Hands in the air now. I'm an old man. Den andra killen här tar inga chanser. Han liksom bara... You watch out, I'm a sick man. Jag har en dörr här. Ready for transfer. Okay. Bakom den här. Jag vet, jag har dem. Säkra hans pistol. Det har gjort. Ready for pickup. Bastard. Roger that. Standing by for further reports. Run, Kingman. Aj, det var nära. Tur att jag hade granaten, annars hade du fått en kula i det. Jag kastade ut en granat åt det här hållet. Så. Tar vi den här dörren då. Fattat. Gas, gas, gas. Öppnar. Put your hands in the air. Do it on now. Your knees. Police, drop your weapons and hit the floor. Police, drop your weapons. Drop your weapons. Drop your weapons. Drop your weapons and hit the floor. Bra jobbat. Ah, shit. My old man's gonna be pissed. Police, get those hands up. Suspect cuffed and ready to evacuate. That's it, boss. Continue mission. Ja, vi har... Entry team to talk. Civilian injured. Notify the EMTs. Gas ut. Copy. EMTs standing by. Didn't make it out and we're moving slower than expected. Continuing on. Roger that. Oh, police, drop your weapons. Drop your weapons. Get down and put your hands up. Do it. What the hell? Jag tasered honom i nacken. Bastards. Entry team to talk. Suspect secure and ready for evac. Police, get down now. Vänta. Gas, gas, gas. Police, drop your get weapons. Get down now. Drop your weapons and hit the police. Drop your weapons. Police, drop your weapons. I ain't got a weapon. Don't shoot. Drop them. Jag har dem. Take care. I can see one of the shooters. Got it. We defending ourselves. Police, drop your weapons. Kill me hard and pop them. Talk. Suspect down. Entry team to talk. Injured civilian needs evac. Hey, wait. Talk. Why are you treating me like a criminal? Civilian is ready for evac. Got him. We'll be ready for him. Hey, not so tight. Talk. Not so tight. Grabben, du har skjutit upp en nattklubb. Du ska vara glad att vi inte satt en kula i dig. Två dörrar ut härifrån. Yes, redo med gas. Okej, vi tar den här då. Bara. Redo? Redo! On
your knees. Police now. Hands in the air. Vi är tillbaka. Spanare. Jo då, här har vi en suspekt jävel. Jag misstänker att om vi spränger dörren så kommer han ryka all världens väg. Ja, gas eller flashbang? Alltså, det beror på om dörren är låst eller inte. Ja, ah, nu vet jag. Taser. Redo? Öppna dörren. Öppna dörren. Vänt. 5-0, 5-0! Taser, taser, taser! Nothing here. Leave me alone. Inget här. Bastards. Entry team to talk. Suspect secure and ready du for som kan ryska, vad står det på de här lådorna? Och så. Automat Kalashnikova AK-47 står det. Ja, men det är ju bara det du har, så det är uppenbarligen fullt lagligt att ha fyra lådor av det i ett badrum. Här har nej, vi fem lådor till. Här har de en skjutbana. Den mest put your hands in the air. Do it now. Alltså, kan du tänka dig rysk 762 ammunition som är ökänd för att penetrera mot den här jävla väggen. Jag tror att den som bor på andra sidan är skitsur. Ja. Vi får hoppas att han lever. Police! Drop your weapons! I ain't dying for this shit. What's going on? Du står i ett övergivet hus med en kostym, med vapen du inte får ha. Polisen griper dig och du frågar vad pågår. Show mig kostym direkt till höger. Direkt till höger om den här dörren. Copy. Okej, vill du att vi sätter hagel i honom eller ska vi försöka flasha honom? Jag kan flashbanga. Jag kan flasha. Öppna dörren du. Han var beredd på att han är direkt in till höger. Öppnar. Drop your weapons and hit the floor! Police, drop your weapons! Drop your weapons! Drop your weapons and hit the floor! Police, drop your weapons! Skjut den! Två skjutna. Jag misstänker att vi har en kandidat till Darwin Awards här alltså. Han såg. Roger. Contacting medics. Police, drop your weapons! Police, drop your weapons! Suspect, han springer! Police, drop your weapons! Följ inte efter honom, följ inte efter honom. Vi fortsätter metodiskt fortsätta ta dem allt eftersom. Police, get down. Han är rapporterad. Jag öppnar den här magskottet dessutom, så det där gör ont. Yes, bakom hörnet. Roger that. Trailers and EMTs are standing by. Get down or I'll put you down. Talk. This is entry team. Suspect killed. Där var han som sprang. Roger that. Standing by for further reports. Jag tror att vi har varit här, men vi kan gå in. Ah, det här var låst. Så vi låste. Det är en SL-formad korridor. Han står till vänster, så Flash borde ta honom. Så vänta. Jo då, jag har Flash kvar. Så om du öppnar så kan jag studsa på dörren. Hej då! Öppnar! Police! Drop your weapons! Police, drop your weapons! Drop your weapons and hit the floor! Get down and put your hands up. Do it! Police! Drop your weapons! Han var jävligt nära att han var jävligt nära att han skulle skjuta så. Don't start getting smug yet. I got a really good lawyer, you know. Suspect in custody. Ready for pickup. Roger. Okay, keep it up. Det känns som att det borde finnas en perimeter. Police! Drop your weapons! Police! Hands in the air! Okej, så det var en mindre. Copy. Continue mission. Hur mår du? Ja, han träffade inte mig. Så jag är okej. Zoom till precis till vänster om dörren här. Så... C3! Jag har honom. Ja, du vill bara spränga någonting alltså. Hur det? Ah, är du rädd? Beredd. Alltså C2 är ju en shaped charge.
Drop your weapons and hit the floor! Hands oh, shit! Up on hey, your Dave, knees. Don't shoot! Det är en shaped charge, den borde inte gå igenom. Yes. Good work, guys. Copy. Let's head for home. Continue mission. Yes, end game. End game.